Igår meddelade Rysslands president Vladimir Putin att han erkänner de båda ukrainska utbrytarregionerna Donetsk och Luhansk som självständiga i förhållande till Ukraina. Han meddelade också att ryska trupper ska föras in i regionerna med förevändning att de ska ha en, som han säger, fredsbevarande funktion. Ryska trupper opererar nu alltså på vad som är internationellt erkänt ukrainskt territorium, och detta sker mot den ukrainska regeringens vilja. Vi har nu med oss Sverigedemokraternas utrikespolitiska talesperson Aron Emilsson på länk från riksdagen. Välkommen till Riks, Aron. Tack så mycket. Du har ju följt den här krisen och utvecklingen under en längre tid. Vad har du för kommentar idag? Den här senaste upptrappningen är hårresande och en konstvisning i strategisk tyranni från Putins sida, skulle man kunna säga, när man i slow motion genomför en form av invasion på Ukrainas territorium. Mm. Statsministern höll ju alldeles nyss en presskonferens här, och hon talade då om att det ska komma ett sanktionspaket från EU under dagen. Vad tror du, eller vad hoppas du att ett sånt paket ska kunna få för effekt här? Ja, vi från Sverigedemokraterna har ju varit tidigt ute i det att pressa regeringen och EUs ledare på att man behöver införa skarpare sanktioner mot Ryssland. Vad som hittills har presenterats har inte bitit, uppenbarligen, på Putin. Och jag befarar att de sanktionspaket som nu presenteras inte innehåller de skarpa Magnitsky-sanktioner till exempel mot enskilda ryska beslutsfattare som skulle behövas för att få Putin att dra sig tillbaka, och att man så att säga kan höja tröskeleffekten och kostnaden för en fortsatt rysk militär intervention i Ukraina. Mm. När du säger sanktioner mot enskilda beslutsfattare, vad tänker du på då? Alltså, vad är det? Ja, men alltså, det behövs en form av sanktioner som träffar mer direkt de i Putins krets som faktiskt står bakom de här besluten om att röra sig på det här sättet på Ukrainas territorium. Och bredare sanktioner som är mer av spridda skurar tror jag inte träffar tillräckligt hårt i den kärna av Putins inre krets som skulle behövas. Nej. Regeringen har ju också talat om att man ska skicka pengar till Röda Korskommittén i Ukraina. Är det något som du stödjer, och skulle du vilja se att Sverige bidrar exempelvis med defensiva vapen som det har varit tal om? Ja, det är naturligtvis inte fel att skicka pengar till Röda Korskommittén, men det är långt ifrån tillräckligt. Vi menar ju att regeringen behöver sluta ducka frågan om vapenexport till Ukraina och vara tydliga, precis som andra EU-länder har varit, att vi bilateralt står upp för Ukraina och faktiskt nu inventerar vår förmåga att stärka Ukraina med både försvarsmateriell och regelrätt vapenexport där det finns ett behov hos dem. För att det är det man verkligen behöver i Ukraina idag, och inte bara ekonomiskt bistånd. Nej. Och du som har följt det här ett tag, alltså, går det att förstå här vad Putin egentligen har för syfte med allt det här? Vad är hans långsiktiga mål här? Hans långsiktiga mål är naturligtvis att fortsatt underhålla kriser och konflikter och kunna ha överraskningsmoment i bakfickan. Det ligger i den ryska säkerhetspolitiska naturen. Och redan vid säkerhetskonferensen i München 2007 så förkastade man egentligen den europeiska säkerhetsordningen. Och efter interventionen i Georgien 2008 och annekteringen av Krim 2014 så har vi sett samma utveckling. Jag tror att vi inte ser slutet, eller har sett slutet av den här upptrappningen, och jag önskar att regeringen faktiskt nu också står upp för och ger ett svar till oss i oppositionen, men också Sveriges medborgare, om man avser att stärka den svenska försvarsförmågan i det här läget. För det har man fortsatt duckat även den frågan nu när vi börjar komma till ett oroligt läge i vårt omedelbara närområde. Mm. Och du talade tidigare om sanktioner mot beslutsfattare i Ryssland. Har du någon uppfattning om vad vanliga ryssar tror och tänker om den här utvecklingen? Min bild är att det är delat, att det är många så att säga, bland gemene man i Ryssland som känner ett släktskap med Ukraina, och att man egentligen ställer sig frågan och kritiskt till en militär intervention från Rysslands sida. Men samtidigt finns det ju en propagandaapparat, en desinformationsapparat i Ryssland där man utmålar Ukraina som en fasciststat som skulle hota etniska ryssar och så vidare. Där vi tvärtom vet att man har kunnat leva sida vid sida i Ukraina under många år. Så att det är klart att Putins propagandaapparat och tyranni gör att många
ryssar kanske ställer sig på den sidan, men i grunden nog är frågan till den här konflikten överhuvudtaget. Mm. Och avslutningsvis, du har ju till viss del varit inne på det redan, men vad vill du se nu från den svenska regeringen under de närmsta dagarna här? Att man svarar oss i oppositionen och övriga ledare i Europa om man är beredda att faktiskt exportera vapen och försvarsmateriel, det som behövs allra mest i Ukraina i det här omedelbara läget. Och om man avser och är beredda att stärka den svenska försvarsförmågan. Vi har ju förespråkat ytterligare 3 miljarder i tillskott till försvarsmakten och till att återbygga totalförsvaret. Det har man hittills också duckat från regeringens sida. Så man har en del att svara på nu. Man duckar väldigt många kritiska frågor trots att upptrappningen fortsätter. Mm. Okej, okay. Aron Emilsson, tack så mycket för att du ville medverka på Riks. Tack så mycket. Och tack alla för att ni tittade på Riks.